välkommen till dagens vlogg. Jag vaknade alldeles nyss. Men, och där har min röst, det är så jag är förkyld för att jag precis vaknade. Men jag har försovit mig. Jag skulle egentligen vara klockan 9. Och nu så är det lite mer än så. Men idag så har vi så uppgraderingsdag på skolan. Så att man behöver bara gå på, alltså vi har inga vanliga lektioner, utan man kan gå på så olika pass typ, om det är det man är dålig på. Som jag ska gå på ett mattepass med en annan lärare som jag inte brukar annars. Från 10 till 10.15 så har jag ju mer skola. Jag måste inte ens gå på det passet egentligen. Men jag känner att det är bra inför NP och sådär. Ja, jag ska åka för 8 minuter sen. Så jag kommer inte för sent. Det är inte bra för att nu har jag ju en ny mattelärare. Som inte vet om att ja, micken kommer alltid sent. Men okej. Okay. Här har vi en härlig dagens outfit. Så här fint klädde jag. Jag är ett upp typ på första steg i skolan. Jag vill känna lite. Jag minns inte ens sist jag sminkade mig. Har fått en kofta från Race Marine. Bara som typ är min favoritkofta. Och så har jag mina nya. Nike tights. Som jag fick hem igår. Så här lite bokat. Jag beställde hem någon från Nelly tror jag. Och jag ska filma en haul med lite grejer. Som efter skolan, och då kommer du få se dem där. De är skithärliga, jag tycker om dem jättemycket. Jag brukar inte ha träningstights i skolan annars, så de här var faktiskt jävligt nice. Och där har vi de sista lokerna som jag kan sälja till skolan. Men jag kommer inte hinna, alltså egentligen tar jag med mig till skolan idag och sånt. Men jag kommer inte hinna det, eftersom jag är på måndag eller något. Och här har vi frukost som får gå to go, för jag hinner inte gå här. Let's fucking go. Och hej. Hej då! Hej då, Michelle! Detsamma! Så, nu har jag varit i skolan. Jag är bara här i 55 minuter. Nu kommer jag hamna och ställa sig vid mig. Ni är stor vloggar också. Kommer ni nu? Ja. Det fanns inga lediga platser. Det blir handikapp. Vänta, har du redan varit inne? Ja. Var ska ni? Du ska bara ta närvaro. Men det stängde ju för ett tag sedan. Nej, det stänger 11. Ja, vad är det nu? 3 i. Alltså, vad? Du vill komma så mycket där mellan. Ja, jag skulle bara vlogga lite så kom de. De ska vara närvaro tydligen. Ja, i alla fall. Jag var här på matten 55 minuter. Och nu så ska jag. Och tanke, och så ska jag hem. Alltså, min träning börjar liksom inte först klockan 19. Vad ska jag göra i 8 timmar? Så vi vill bara sjukare och sjukare. Jag som verkligen vill gå på handbollsträningen ikväll. Vi får se hur jag mår då. När det börjar närma sig. Jag åkte nu inte och tankade. För jag hade så himla ont i magen. Jag vet inte om det är mensvärk eller vad det är. Alltså, under mina 3-4 år som livmoder. Eller som mensande. Eller om man säger. Hur säger man? Under de åren som jag har haft mens. Så har jag typ haft mensvärk. Kanske typ 10 gånger. Och då har jag typ ont i magen. Alltså jag spyr inte eller något sånt. Så jag har ändå jävligt tur med det. Men nu fick jag ont i magen. Jag tror att jag har ont i livmoder så att säga. Jag tänkte göra någon smoothie nu med typ kaffesmak. För jag tror att det kan vara ganska nice. Jag är så låg. Alltså jag är helt slut. Alltså den här förkylningen är fan sjuk. Alltså den är så här, inte bara lite snuva. Jag känns som att jag har feber nästan. Eller jag känner mig så här trött och låg. Och bara... Jag hör inte det. Jag är jätteförkyld. Har du någonting eller? Jag har pressat min smak. Och Tarsha vill smaka. Hon slickar lite på bananen. Nej, nej, nej. Woohoo! Kan Matte laga jättegod smoothie? Den var inte så god. Vad fan. Oh. Alltså antingen gör man liksom en milkshake som är såhär chokladkaffegig. Eller så gör man ju en smoothie som är fruktig. Och nu är det typ en blandning. Inte min bästa idé kanske, men ja, ja. Den här mixergrejen by the way finns att köpa ganska billigt på Clas Ohlson om ni vill ha.
jag fascineras ändå lite av folk som och kommenterar mina videos trots att det var liksom över ett år sedan jag hade upp dem. Jag får kommentarer som alltså som denna hela alltså frukostvecka havregrynsgröt. Alltså vad säger en serie och kan det så kast man bara frukostar som jag upp som ja, det är ett halvt år sedan med. Och då kommenterar någon bara mummelsnacken. Det var så snabbt jag inte förstod, men sen förstod jag. Jag menar inget dumt. Alltså här, jag får jämnt kommentarer om att prata väldigt fort och alltså ja, det gör jag, men det är ju en del av mig. Alltså jag får kanske 3 såna kommentarer i veckan att jag mumlar, att man inte hör vad jag säger och så här, alltså avföljare. Och alltså jag blir inte ledsen när folk skriver, för jag är ganska medveten om det själv. Men ja, jag kan ju inte, alltså jag försöker ju artikulera och allt sånt där, men det går inte. Jag pratar ganska mumligt och fort. Och speciellt nu när jag är sjuk, då är det ännu värre. Men nu ska jag kolla på Tillas Linjens vlogg och sen kanske lite så här, alltså program. Åh, jag måste berätta, för jag hittade ett program på Dplay som heter 105 dagar, eller jag vet inte fan, alltså här, så här ser det ut. Och då är det så här, ett olika liksom, gäng eller vad man säger. Som så här, filmar sin resa från nyår till studenten. Och det är fett nice. Alltså, de är bara 11 minuter långa liksom. Och så får man se att det är en kille som är skit. Så det är Adam. Och så är det så här, ett lesbiskt par. Ett par med så här, ett öppet förhållande. Och det är bara så här, ganska intressant att se. Alltså, highly recommend. Dplay. Det är en sån ungdomsserie. Och andra program som har börjat sändas nu. Det här singelliv, och det kollar jag inte på. Men jag blev faktiskt mejlad och förfrågad om jag ville vara med i singelliv. Och så här, alltså typ filmar man. Då hittar min YouTube-kanal tydligen. Då går man runt och så filmar man sig själv med kameror för man fått från dem. Och bara, nu ska jag hit, nu ska jag träffa den här killen. Oh, one night stand, typ så. Men jag tänkte, eller jag svarade inte ens mejlet för att jag inte var intresserad. Men, nu vet ni. Som jag nämnde tidigare i vloggen så har jag inte skitvloggvänliga planer i helgen. Jag skriver högskoleprov bland annat. Och därför ska Matilda och Linnea vlogga på min kanal imorgon. Och de har tydligen storslagna planer, så det tror jag blir riktigt bra. Så jag ska börja överföra klippen från dagens vlogg till min mobil. För jag redigerar på mobil som ni vet. Och jag vill faktiskt visa, för jag har inte så mycket annat för mig, hur man gör. För er som har en kanal egna som också vill överföra eller så. Och sen ser då kameran ut under påslagen. Sen trycker man här på sidan. Ska se om jag har någon fokus med min lilla iPad som jag filmar här med. Så, trycker man på den här knappen som är på sidan här. Där. Och då kommer det upp så här. Fokus, tack. Sen trycker man på den här uppe i hörnet. Filminspelning och byter till den längst till höger. Oj. Men gud, jag ser att du är med vänster. På wifi. Klickar på den. Och det här är då en touch som ni inte redan har märkt det. Sen går man till den högst upp. Movie uploader. Nej, Tarsan, inte klicka. Nej, Tarsan, hörru. Nej, jag slickar inte på folks händer. Och då ser det ut så här. Vänta. Sen ska man även ladda ner en app på mobilen. Hörru, Tarsan, håller inte på att slicka på min hand. Som ser ut så där. Som heter Movie Upload. Eller Movie Uploader, någon av dem. Så sök på den och ladda ner. Sen kommer det upp så här på kameran. Då är den här liksom klar. Då går man in på wifi här. Ooh, Lega DD Canon. Nämen. Det var ju det som... Aj, här känns det. Det var det som nätverket hette, står det ju. Åh, oh, wow. Klickar man på den. Och första gången man gör det här måste man skriva in en kod som står längst ner på den här. Sen kommer det komma upp ansluten. Gud, det här var mycket svårare än jag trodde att visa. Wow. Så, då är min mobil och... kamera sammankopplade. Då går man in på Movie Uploader. Där. Så. Då kommer min kamera upp här. Och då kan jag här se vad jag har på mitt minnescoach. Lägg av! Så klickar jag på handen. Men. Ja, och det här då klippas jag filmat hittills idag. Då tar jag först klippet. Sen filmade 8:39 i morse. Och då kan jag antingen välja att lägga upp det på YouTube, Facebook eller Photo Library. Och just det! Jag måste berätta det också. Ser ni min kameraskärm nu? Ner att det är alldeles blinkigt. Gå och tappa ner mobilen i marken. Kanske 30 cm höjd. Väldigt lugnt fall. Jag liksom hörlurar i och allting. Ser ni? Skärmen är lite fuckad. Men den är bara så när jag går in på kameran. Och sen när jag byter så försvinner den. Men alltså, jag ska förklara. Men jag går in så. Och så drar jag så. Nej, vänta. Oj, nu funkar det ju.
Ja, men gud, ibland så brukar det bli, ja, så där blir det efter, alltså i början. Men det tar jag bort så är det okej. Jag vet inte fan, alltså den är lite skum min kameris. Ja, i alla fall. Så det hände igår, tyvärr. Väldigt onajs. För jag tappade den, men inte, alltså inte hårt eller någonting. I alla fall, sen här då. YouTube, Facebook eller Photo Library, då väljer man den. Och då börjar den ladda upp, eller ladda över till mobilen. Och då kan man välja, man kan överföra 3 videos samtidigt. Så då väljer de här 3 första då. Oj, nu börjar han skälla lite. Sen då så... Det kommer säkert någon komma hem eller något. Det tar ungefär lika lång tid som vin är lång. Så den här vin, eller lite kortare. Den här vin kanske kommer ta 1,5 minut överföra. Den är 2 minuter och 9 sekunder. Och de här överförs åt kamerarullen. Och man kan överföra 3 samtidigt. Och man måste vara inne på appen. Så det här tar liksom lite tid. Till exempel här är så här. Ibland när jag filmar liksom storytimes eller något. Då är det liksom ett 25 minuter långt klipp. Man måste liksom ligga i mobilen på så här. Inte svara på några snaps eller någonting på så här 22 minuter. Så det är lite onajs. Men det här är ändå sjukt smidigt. Det går mycket fortare att överföra till mobilen och redigera där. Men hör du vovän, alldeles strax ska du få ner. En håller på att överföra till datorn och redigera där och så. Nu håller han på och biter mig i handen så det inte lägger på det här klippet. Men nu fortsätter vi med det vanliga vloggen. Puss och kram, hoppas du. Och nu är jag klart. Sen är det så 2 där nere. Då har en ren överförts, den här längst ner. Och då kan man välja en ny. Aj, aj. Så medan jag ligger och överför alla klipp till mobilen. För det är så smidigt som möjligt ikväll. När jag lämnar tillbaka kameran, antar jag. Ja, medan jag håller på att överföra klipp så kan ni få se några klipp från veckan nu i skolan. Jag har nämligen filmat lite. Dels när jag och några killkompisar i min klass kör basket som ni kommer att se. Och även Kalle. Och jag vet inte hur jag ska beskriva Kalle. Alltså, för er som går på min skola, ni vet ju vem Kalle är. Han är så här, en kille, jag vet inte hur gammal han är. Han säger olika vad vi frågar. Och han är bara allmänt härlig typ. Alltså, han kommer och äter på skolan varje dag. Alltså, han är ingen lärare eller någonting. Men han är bara så jävla kul. Så ni kan få se lite klipp som jag filmade på honom den här veckan också. Så det kommer nu. Enjoy! Du är inte frisk. Visst, hon är lagd åt andra hållet, eller? En dansk då? Du dansk, vad pratar om? Men skulle henne ligga med en dansk? Nej, absolut inte. Du vill ha svenskar, eller? Jag kan flyta med 8 språk. Jaså? Vad kan du då? Jag kan också 8 språk. Du ljuger för fan. Vilka språk kan du då? De flesta. Vilka? Kalle, kan du ryska? Nej! Vilka språk kan du? Vi försöker bara ha en trevlig stämning här. Kan du kan mala cola? Kan du det? Ja. Ja. Kan du engelska? Ja. Kan du säga någonting på engelska? Mamma, för er så är det värre. Ni kan dålig engelska. Skitdålig. I love you. Vad säger han för någonting? Han är inte frisk. Nej, han vill lagt ett andra håll. Det är helt sjukt. Hur många ska du ta? Kalle, du bjuder. 8. Kalle, har du några barn? Ja, 8 stycken. Ja, det låg, låg i hårt. Hur gamla är de då? De är gamla som gatan. Kalle, får jag fråga vad du heter i efternamn? Kazika Talamunda.